Hej allihopa och välkommen tillbaka till en ny video. I den här videon ska jag testa att rita med ett bär. Och kan jag redan sett i tiden, jag behövde inte ens göra så dramatiskt, jag vet. Nej, okej. Jag ska i alla fall testa att rita med ett bär. Och det är inget vilket bär som helst, utan det är ett blå bär. Jag tänkte att det är mest så här pigmenterat. Så jag har alltså mosat ett blåbär, eller flera blåbär. Och tänkt att rita på det på en tallrik för att jag inte ska kunna liksom slösa på papper. Ni fattar vad jag menar, det känns lite lättare. Så mina material kommer alltså vara en kniv, tandpetare och möjligtvis kanske en pensel om jag hittar någon. Så jag tänker i alla fall försöka rita någonting med ett blåbär. Så det här är Malin testar att rita med ett blåbär. Vi ska se om det funkar, funkar inte. Det ska vi ta reda på, så nu kör vi! Så där, nu sitter jag här med min green screen och jag har framför mig lite krossade blåbär. Jag har en matkniv, en gaffel och tre tandpetare. Och en tallrik som jag ska rita på. Så ni kommer se det nu. Så nu ser ni det här. Här har jag blåbärna, kniven och gaffeln och tandpetarna. Och det här är ju liksom mitt papper, eller vad man nu säger, så... Ni kommer få se lite blandat där jag pratar och lite blandat där jag speedar upp och kör. Så den här kommer bli ganska lik där jag ritar, testar lite med mat. Så har ni inte sett den så finns det här uppe i ett. Men ni får se den videon. Den är lite samma upplägg fast där pratar jag inte utan där speedar jag bara. Så den här kommer vara lite mer prat. Men innan jag kör igång så kommer min Instagram-kod här och min Snapchat-kod här som ni kan scanna, screena eller vad man nu säger. Så adda mig på Snapchat och följ mig på Instagram. Så blir jag jätteglad. Malin Undsek Arts här. Och här kan du bara scanna eller skriva namnet som står här under koden. Jag tror att det gör det, jag kommer inte riktigt ihåg. Men när jag redigerar, annars lägger jag bara in. Men scanna koden i alla fall. Och jag kommer adda alla som addar mig. Och sen skriver jag lite med er och så som ni brukar göra. Jag har gjort det typ sen min förra video. Det var typ så här 200 som addade mig. Så det var det, jag tycker att vi kör helt enkelt. Jag tog ungefär kanske 10 blåbär. Varför jag valde just blåbär är för att jag tyckte att det gav mest pigment eftersom att blåbär det färgar liksom av sig. Om ni bara ser här på glaset så ser ni ju här runt att blåbären har redan liksom så här färgat av sig på glaset. Jag tyckte det var bäst, men sen vet inte jag om det fastnar på själva tallriken här, men jag hoppas att det gör det. Så jag tycker vi kanske testar med att ta kniven och sen så doppar vi i blåbärna. Jag vet inte alls hur jag tänkte med det här. Vänta. Här har jag en pensel så vi använder den istället. Jag tror att det ska vara lättare att använda den eftersom att blåben fastnar ju liksom på själva besticken. Så vi fortsätter väl så här då. Det här syntes ju lite bättre. Så först och främst vill jag bara tacka er för att ni följer mig och för att ni stöttar mig, gillar mina videos. Det betyder verkligen jättemycket. Snart så kommer mina lär er rita videos. Jag håller på att planera dem för fullt för att få dem så bra som möjligt. Och sen så kommer snart en reagera på era teckningar videos som jag också har filmat. Jag ska berätta min stora hemlighet också som jag berättade i min förra video. Den kommer komma någon gång. Sen så har jag några videos till som jag planerat som jag har inte spelat in dem än så jag kommer inte veta hur de ska vara. Men några till Malin testar rita med någonting videos kommer också. Så det kommer videos under sommaren. Hoppas att ni vill se på dem, kolla på dem. Som sagt, som jag sa i en annan video så vet jag absolut inte hur man ritar en eyeliner egentligen. Jag har bara sett på så här videos när folk ritar med en eyeliner, alltså så här sminkvideos och ritvideos så, men jag har aldrig liksom ritat en eyeliner alltså på riktigt. Så jag tror eller jag är väl kanske eller jag vet inte, men det känns som att jag ritar fel. Det är lite svårt att göra det liksom starkare på vissa ställen. Vet dock inte riktigt hur jag ska skugga. Jag tror och jag hoppas att det ser bra ut. Oj, det här tog mycket snabbare än vad jag trodde att det skulle ta. I och för sig så har inte jag lagt jättemycket tid på den här, men...
Så nu är jag här igen och stör och försöker fylla ut videon lite. Så ni har sett mig rita lite här. Och ni kan rösta här uppe, för jag ska snart köpa nytt ritmaterial. Så ni får rösta här uppe om ni vill att jag ska göra en så här rithal, eller vad jag nu brukar kalla dem för. En sån som jag gjorde för typ en månad sedan, där jag visar upp mitt material som jag köpt. Och sen så säger jag hur mycket det kostar och bla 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 bla. Om ni tycker att det är intressant att kolla på, eller jag har ingen aning riktigt. Men ni får rösta här uppe och säga om ni är intresserade att se en sån video eller inte. För ifall så gör jag en sån video, eller så struntar jag och gör en sån video och bara använder materialet som jag har köpt. Så det var bara det jag ville säga. Sen så vill jag säga att gilla den här videon för fler Malin testar videos. Kommentera här nere vad ni vill att jag ska testa. Så får ni fortsätta kolla på den här videon, så ses vi i nästa video. Säger redan nu, det här är liksom framtida jag. Jag spelar in det här efter jag spelat in det andra som ni redan har sett och kommer se efter det här klippet. Ni kanske ser det eftersom att jag har ställt min mick här för att det ska bli bättre ljud och så vidare. Ni får helt enkelt bara se hur teckningen kommer bli, hur pass bra man kan rita med blåbär. Och förresten, har ni inte sett mina andra Malin testa videos, finns de här uppe i i-et. Alltså i-et är min bästa vän. Jag säger allt som man kan länka i typ beskrivningen, så kan man bara säga i-et, det finns i-et. Så bara allt, klicka alltid på i-et om ni vill veta någonting som jag säger i videon. Det är det bästa som finns. Så vill ni redan svara nu på frågor som kommer alltså längre fram, som jag kanske bara svara i ett, så kan ni redan klicka nu här och så kan ni svara på de frågorna, och så kan jag bli jätteglad när jag ser att folk har svarat på det jag sagt, för att man vet ju aldrig om folk svarar eller inte. Men och ni kan kommentera någonting snällt här nere i kommentarer som jag kan svara på något snällt tillbaks till er, något sånt. Jag säger hej då för det här lilla klippet, och så får ni fortsätta titta på det normala klippet. Vi ses på Snapchat, alla som vill adda mig där, och vi ses på Instagram, alla som vill följa mig där. Hej då. Och jag vill bara passa på att säga att alltså ni är så himla grymma. Jag liksom beundrar er och allt ni skriver till mig på till exempel Snapchat, Instagram. Alltså det är liksom, jag blir så rörd när ni är så snälla mot mig, och jag förstår inte vad jag har gjort för att förtjäna någonting egentligen. Och det var mycket svårare att rita ögonfransar än vad jag trodde. Förlåt om det blir fult, vilket jag redan har gjort det fult. Men det här är en Malin testar, och det får bli fult. Så där. Jag har inte jättemycket mer att säga. Jag vill bara säga tack så mycket till alla som följer mig och till alla som vill följa mig och säger att ni tycker att jag ritar bra. Det betyder verkligen, verkligen jättemycket. Jag önskar att jag kunde ge er någonting tillbaka. Idag är det den 17 juni jag spelar in det här, och det har regnat konstant. Alltså verkligen konstant från typ så här när jag vaknade tills nu. Jag vet inte om det regnar fortfarande. Jag bor ju liksom i källaren, så jag ser inte om det regnar eller inte. I alla fall, idag så var det fjärde gången som jag övningskörde. Och då är min fråga så här till er: vill ni att jag ska göra videos där jag övningskör? Jag sätter liksom en GoPro eller någon annan kamera i bilen, och så får ni typ se hur det är när jag övningskör. Jag vet inte om det är kul eller inte, men om ni vill det så kan ni svara här uppe i i-et eller kommentera här nere om ni vill det. Så jag påminner er en sista gång att följ mig på Snapchat och följ mig på Instagram. Här kommer de komma upp. Kan jag gå in och följa 10 stycken av er, de 10 första som går in och följer mig på Instagram, och så addar jag alla som addar mig på Snapchat. Så de 10 stycken som följer mig på Instagram från och med att den här videon släpps. Så om ni redan följer mig, så får ni avfölja mig och följa mig igen. Då kan jag följa er. Om ni inte följer er redan, så då är det onödigt att ni avföljer mig och följer mig igen. Men det var den här videon. Jag pratade inte så jättemycket i den, men jag hoppas att ni tycker om den ändå. Just det, jag glömde säga att nu kommer 10 sekunder på hur själva teckningen blev, eller teckningen, eller jag vet inte vad man kallar det. Det jag har ritat på tallriken i alla fall. Så videon är inte slut än. Det kommer 10 sekunder till, sen är videon slut. Okej, så rulla klippet. Mm.
Men det var den här videon, jag hoppas att ni tycker om den, även fast jag inte pratade så jättemycket. Jag tror att jag kanske har klippt in några så här inklipp som jag gjorde i förra videon för att videon ska bli lite mer underhållande. Men i alla fall så kommentera vad ni tycker om min testa rita med blåbärteckning, eller den som jag har ritat här på fatet eller tallriken. Så du får inte glömma bort att du är bra och fin precis som det är och lova att handla med som dig. Så ses vi i nästa video. Puss, kram. Hejdå! You should see.